Ja, jag är tillbaka i stan och nu ska vi prata lite mer augusti. Och det är denna gång den 24 augusti. Och ja, såklart att min assistent vill också vara med på ett hörn. All right, jag börjar med en Grünewaldliner, Grünewaldliner, Österrike. Och det här är Schmelz Pichel Point 2020 Federspil, så den har aning mer mognad än så att säga normal mognad. Weingut Familie Schmelz i Wachau, och den är aromatiskt blommig, gripig vitpeppar. Typisk Grünewaldliner karaktär skulle jag vilja säga. Det är torrt, stramt, rakt, koncentrerat och dessutom lagringspotential, men jättegott att dricka nu. Grünewaldliner är ju ett underbart bra matvin till både fisk och vita kött, fläsk, kalv, till exempel kalvschnitzel. Och sen kommer vi till Italien och vi kommer till De Etna Bianco från Terra Costantino på Etna. Det är mest Caricante. Och sen är det lite Cataratto och lite av en annan druva också. Det är mineraligt, det är guläppligt, det är aning som sälta, vulkanisk och citrus, stramt, friskt. Och detta vin tycker jag får en punk för att det är väldigt mycket vin för de pengarna. Jaha, nu går det över på rött vin och då har vi Côte Brouilly. Cuvée Melanie. Och det är Domaine Daniel Boulan. Det här är naturligtvis Gamay. Det är ju Beaujolais. Côte Brouilly Beaujolais. Och det är lätt, elegant, rödbärigt, hallon, jordgubbar, etc. Okomplicerat. Mycket lätt att gilla. Fräsch syra, bra struktur. Och servera detta vin en aning svalare än vad man brukar servera. Rött vin, det vinner det verkligen på. Jag vänder blad och kommer till Etna igen, men nu är det Etna Rosso. Och det här är från Benanti. Det är Nerello Cappuccio och Nerello Mascalese. Och det är lätt, det är harmoniskt, det är elegant, rödbärigt. Och aning, bärsötma, transparens. Och lätt, elegant, fin struktur och eteriskt avslut. Underbart! Över till Spanien och Mallorca, närmare bestämt. Balearerna. Och det här är 4 kilos. Och det är 100% kalettdruvan. Det är blekt purpurfärgat. Röda bär, mörka bär. Rent fruktigt och det är lätt, elegant, harmoniskt, och även här detta vin i avslutningen har en eterisk lätthet. Försvinnande gott där i slutet, jättehärligt. All right, över till Argentina och Patagonien, Bodegas Noemia och vinet Alisa Malbec. Det är 90% Malbec och sen är det lite Merlot och Cabernet Franc också. Det är aningstalligt, trä, ekfat och mörk frukt. Koncentrerat och djupt komplext. Det är en god fruktig smak. Fin balans med eken här. Och det är stadig struktur som ramar in. Den tar inte över, det är inte strävt, men den ramar in på ett bra sätt. Det är långt och komplext och mognad finns också i smaken. Lite mer fatighet i doften, men sen i smaken så kommer frukten fram. Mycket bra, jättebra matvin dessutom. Och sist men inte minst så har vi vinet Silver Oak Alexander Valley Cabernet Sauvignon från firman Silver Oak i Alexander Valley i USA.
Och det här är mycket Cabernet Sauvignonigt med ceder, stallighet, lite bordeauxish sådär. En bra struktur, fruktigt, en stadig tannin som gör att jag tycker absolut vinet vinner på lagring. Och orkar man inte vänta på det så kan man väl dekantera ett antal timmar innan så att det får stå och lufta upp sig och sen servera till mat. Men jag tycker vinet bör lagras. Det är komplext, det är finessrikt, men som sagt, ungt just nu, annars strålande vin. Och det var allt för den 24. Så jag återkommer med släppet den 31 augusti, så småningom. Och jag och assistenten, jag har en ny assistent också, så nu har jag mer, numera har jag två assistenter. Och vi säger lycka till med alla inköp. Och jag avslutar med ett riff, som vanligt. Tack och hej!